Han har satt Kalmar FF på riksplan, han har spelat nästan 20 år i en och samma klubb. Nu tränar han U17, laget i Kalmar FF. Han har tydligt tagit ställning emot Thoralf Alfsson och Sverigedemokraterna. Han heter Henrik Rydström. Kan du kort berätta för lyssnarna vem där jag sitter och talar med? Ja, fan, hur gör man det? Henrik Rydström, mångårig fotbollsspelare kan man säga så. I Kalmar FF spelade 20 år i A-truppen. Har sen också hela tiden nästan under min karriär försökt att ha olika sysslor och inte begränsat mig mot fotbollen, och jag har jobbat på lokaltidningen här i Kalmar på Barometer, recenserat skivor, skrivit sport, skrivit kulturnöje, varit på Expressen, DN, nu är jag på Sportbladet. Jag har haft rätt mycket åsikter om det mesta, både fotbollsmässigt och samhällsmässigt. Sen pappa till Tuva, 10 år, inte minst. Vi kommer återkomma till både åsikter och det. Men om vi börjar med fotbollen, att du är en av få som jag kan komma på som spelat i stort sett hela sin karriär i en och samma klubb. Så varför tror du det är så få som gör det nu? Att det är inte, jag ser ju få i Kalmar FF nu som spelar som kommer spela här 20 år, utan det kommer säkert vara Holland eller något sånt som lockar. Så vad tror du det beror på? Att samhället är rörligare än vad det var för 20-30 år sedan. Går man tillbaka och går tillbaka lite till, så hade du ett yrke kanske under nästan hela ditt yrkesverksamma liv. Så ser det inte ut längre. Det är ju enklare att byta ort och man rör på sig i större utsträckning än man gjorde för. Och det påverkar fotbollen också. Och till det så kom ju Bosmanreglerna 95 som gjorde att det plötsligt blev mycket enklare. Det blev lite mer spelarens marknad än klubbarnas marknad. Och jag vet inte vilket år som det infördes Bosman i Sverige, men det innebar ju också då att, för tidigare var det så att om jag hade kontakt med Kalmar FF, sen gick det ut, så kunde inte jag gå till någon annan klubb, utan Kalmar FF ägde mig ändå, vilket är helt bisarrt. Så sådana saker påverkar, och sen när det väl sätter sig så försvinner det här som innan var viktigt, och det var ju att man kanske var lojal och att man gjorde rätt för sig på det sättet. Jag är väl präglad av en annan tid kan man väl säga, och jag kände tidigt att fastän om jag kan spela i Kalmar FF under min karriär så skulle jag vilja göra det. Sen så ska du nog vara lite, alltså det är många faktorer som ska falla samman kan bli fel, men de ska sammanfalla för att det ska bli bra när du spelar så länge i en och samma förening. Det är ju lätt att du tappar kanske lite motivation, du kanske kommer in i perioden och inte får spela, och det finns många saker som gör att du söker dig vidare, men för mig har det funkat hela tiden. Och sen tror jag också så här, idag då kan man få ett läge där man har blivit så pass bra att man helt plötsligt har ögonen på sig. Så gör du bra ifrån det Kalmar FF, så kommer lag från kanske lite större liga eller lag från, som är lite högre upp i hierarkin. Och då är det svårt att säga nej. Ja. Jag var ju rotad socialt med er, så att det gjorde det svårare att flytta på sig. Jo, jag menar, sen har man familj och hela den biten, så är man ensamstående, det är bara att testa vingarna helt enkelt. Det är det ju, och vi värvar ju nu med spelare som kommer hit som fotbollsspelare, och då är de också mer benägna att söka sig vidare. Ja. Vad ser du som ett
ett steg bara. Ja, men det var som jag tänkte på idag när man läste Sportbladet, så säger Ayrton, Djurgårds Ayrton då, att han ska ju bort i sommar helt enkelt. Och det kan man ju... Jag hade inte tyckt det var synd om han stack, men det är ju för att jag är rädd för honom som spelare. Mm. Men jag, det där får man också... Det har jag ju varit tydlig mot mina lagkamrater som har kanske kommunicerat liknande, som sagt att ja, men jag siktar på att komma iväg. Jag har sagt till dem att ja, det är möjligt att du gör det, men det ska du inte säga i media. Nej. För att vi har en publik som kommer hit och tittar, och de vill inte gå och titta på oss om vi uttrycker att vi vill vidare och iväg. Varför ska de lägga pengar på oss då? Jo. Så det är viktigt vad man kommunicerar. Sen är det klart som en sån spelare som är utan att det, alltså, det behöver inte vara raketforskare för att fatta att folk tittar på honom. Ja, ja. Men det är väl just det där att gå ut med det i tidningen. Ja, det finns ingen anledning. Det är lite som att man liksom, man ser ner på där man är. Jo. På laget. Det är bättre man säger då att jag har ambitioner, jag hoppas kunna nå någon stor av de stora ligorna. Men just nu så är det fullt fokus på Djurgården här och nu. Mm. That's it. Liksom. Som sagt, spelat en i Kalmar i princip hela karriären. Men sen lyssnade jag när Kristoffer Trumf intervjuade i Värvet. Mm. Så nämnde du, bra intervju för övrigt. Mm. Så nämnde du att AIK hörde av sig bland annat. Mm. Var det nära att du skulle gå dit eller? Det var under 08 var det som de hörde av sig. Grundsäsongen där då? Eller? Ja, Björn Westerholm hörde av sig. Och verkar vara en skön kille med Björn. Ja, ja, men han är jävligt bra. Jag kommer ihåg, det var ju någon gång han sa, jo, nu Blåvitt värmar in så mycket, jag hejar ju på Blåvitt. Jag säger. Då var det någon säsong han satt hos Sportbladet när de hade det där CD-season. Mm. Så var det väl Robert Laula de som satt och frågade sig, men hur tycker de andra lagen har värvat? Då sa han, Blåvitt har gjort den bästa värvningen någonting. Ja, vad var det då? Men det var att de gjorde så med Selakovic. Ja, de vann ju några gula kort där de hade slått med. Men ja, men bästa var det bra, han är skön. Men det var... De hörde av sig, mitt kontrakt gick ut i året med FF. Men då hade ju Nanne hade varit på mig redan på våren och sagt att han förhandlade med Kalmar FF om en förlängning. Och för att han skulle förlänga så ville han att jag skulle förlänga. Ja. Han ville ha kvar mig. Och jag sa, ja men självklart. Sen så fick jag höra om AIKs intresse. Så då förhalade jag ju lite, för jag tänkte, min tanke var att jag skulle kunna få något konkret från AIK, så kunde jag höja mitt bud i FF liksom. Ja. Det var så. Så fick Nanne ny som det här, så han sa till mig att nu går du och skriver på för Kalmar FF, så jag gjorde det. Så det blev aldrig så konkret. Nej. Men om man kom in där på Nanne, att jag, när han tränar då Kalmar, så har man sett honom på stan så ibland, och jag tycker att han, man blir lite, det är ingen person man vågar jag gå fram och hälsa. Bara hade jag sett dig så hade jag nog gått fram och hälsa, men honom känns lite svår att hälsa på sig. Men alltså, hur är han som tränare egentligen? Mm. Mm. Han skulle vara lite speciell om man hört det, eller ha speciella metoder. Ja, men alltså, han är på många sätt en fantastiskt bra tränare. Han är, om vi bara tittar på de här bitarna som gör en bra tränare, så har ju dem. Han vet vad han vill, hur han vill spela. Han tränar utifrån det. Alltså allting på träningarna syftar till att bli bättre i matcherna. Ja. Han är jävligt duktig på att läsa motståndarna. Taktiskt superbra. Och han kan föra över det på spelarna. Han går inte in, han har också en förmåga att han tar inte för mycket information för spelarna. Många tränare vill liksom briljera och visa att jag kan det här och det här. Men andra vet ju att det kan ju inte vi få in ändå. Han har liksom pluggat mycket. Han är ju intresserad av hjärnforskning. Lite Arsene Wenger där då, fast Nanne vinner titeln. Mm. Ja, men precis. Ja, men alltså, han är nyfiken hela tiden och utvecklar sig. Sen är han ju lite knepig. Det är väl som du säger, han utstrålar kanske inte det här att ja, men det här är någon jag vill gå fram och prata med. Han var ju noga med att hålla distansen till oss spelare.
jag kände han ju väl, men det var inte så att han, det var inte så att han kom fram till mig efter en träning: fan, hur känns det nu, Henke? Jag tänkte att vi skulle göra så här. Utan han är boss och kör fullt ut. Men han tar inte heller någon konflikt. Han går inte in och skäller ut någon som vissa andra gör. Utan ja, men speciell och också nyfiken på andra områden, bara fotboll, hjärnforskning som jag nämnde, österländsk filosofi. Hur kan man liksom göra för att man ska må bättre som människa? För då spelar man bättre fotboll. Allt sånt är han ju. Alltså det har väl kommit allt eftersom, men i sin generation är han ju ensam om det, skulle jag vilja säga. Men när du sa lokaltidningen förut att du har skrivit det, hade inte, för jag läst ganska mycket barometer genom åren, men hade inte Nanne också någon kolumn där? Då? Det var ju också filosofiskt. Alltså, man fattar ju ingenting. Nej, det var ingen som gjorde det. Det kan man säga mer om det själv. Nej, men det var lite så. Det var inte alltid man förstod vad han menade. Men alltså, fotbollen då, alltså, när du nu tittar tillbaka på din spelarkarriär, eller nu är det väl IFK Berga som, så den är ju inte helt avslutad. Ja, vi får se. Det är nog. Men, ja, men om vi säger den professionella karriären, alltså, kan du se tillbaka på den och känna att det var någonting du har gått miste om, eller att du bara är jävligt stolt? Alltså jag kan nog säga att det är jävligt få träningar under de här 20 åren som jag inte varit hängiven eller engagerad eller 100% närvarande. Och det är jag stolt över. För det är inte alla som kan säga det om sin karriär. Så. Det är ju som Peter Forsberg sa då när de hängde upp hans tröja i Colorado, så nämnde jag ju någonting att jag vill i alla fall att ni ska komma ihåg att jag gav allting i alla fall. Mm. Är det lite samma sak där då? Och det är inte det enklaste. Alltså, den dagen jag meddelade att jag slutade så kom det fram en man på gymmet som sa det. Ja, men jag måste säga, jag gillar dig. Du gav aldrig upp en enda boll. Och det är liksom så jag... Ja, men det är ett bra epitet alltså. Ja. Och att jag sen fick vara med om att vinna allsvenskan med Kalmar FF och cupguld och... Jag funderade på det här om dagen. Jag spelade, tror jag, 32 matcher i Europa med Kalmar FF. Jag har spelat varenda sekund liksom, av de 32. Det är också en sån sak som, det är ingen som kommer ihåg det på det sättet, men det är någonting som jag ändå, för att jag, när jag kom till Kalmar så var vi för fan söderettanlag liksom. Och att jag har varit med om den resan och varit ordinarie i princip hela tiden. Ofta så blir du avpoliterad när laget blir bättre. Men jag har liksom kunnat höja mig, och även efter jag fyllde 30 så blev jag bättre och bättre. Så det är det jag är stolt över. Sen är det såklart att man någon gång har tänkt att vad fan, om man hade lämnat Kalmar vid något tillfälle, vad hade hänt då? Och jag säger inte att de som gör det gör fel, för att jag pratade med Daniel Mendes idag. Han ska ju gå till en liga i USA, näst högsta. Ja. Alltså inte MLS. Nej, den under. Ja. Och då kan man säga, för det, nej, men fan. Ett äventyr. Ja. Varför inte? Lite som Tobias Hussein då till Shanghai. Ja, fast han blir väl ekonomiskt oberoende 10 gånger om, va? Ja, men fan att inte Håkan med det, Jörn Björn. Nej, jag är... Det är väl kanske så att jag var lite för säkerhetsspelande. Jag tror att jag hade en dimension till i mitt spel om jag hade, men jag har alltid retat mig på att göra misstag, och så har det blivit att jag kanske spelat lite för säkert för att inte göra misstagen. Det har varit en styrka, men det kanske har hämmat mig också. Det är väl det enda jag ibland kan tänka på. Men det är alltså på när jag flyttade till Kalmar 09-10 någon gång. Men innan dess hade man ju åkt dit och tittat på er då när ni spelade borta vid Fredrik Skans. Så nu låter det ju som fjäsk från min sida, men det var ju då Rasmus Elm var i sitt esse där omkring. Och han var ju sjukt bra, men på något sätt så tyckte jag det var roligt att se dig, för jag kunde identifiera mig med den någonstans. Att det behöver inte vara cykelspanker och sulor eller sulfinta, att det kan vara säkert sidled. Bra spel helt enkelt, säkerhet, och det var
på det sättet mer fascinerande att se dig spela än Rasmus Edlund. Sen är det olika spelartyper visserligen. Ja, men alltså ett lag behöver ju det här betongfundamentet, va? Och jag har besett mig lite som det, och Rasmus, vi är ju vänner, han pratar om det ibland liksom, nej fan, du gjorde mig bättre. Ja, men sen är det ju som så att ett lag kan ju inte ha 11 identiska spelare. Nej, det är ju så. Skulle det vara 11 Rasmus Elm hade det inte gått bra. Skulle det vara 11 Henrik Grinström så hade det inte det heller. Nej, det hade inte varit optimalt. Inte många mål där kan. Nej, men apropå Rasmus, är det en av de bästa du har spelat med? Eller? Mm. Victor Elm var grym säsongen 2008. Ja, just det. Han liksom fick allt att stämma. Sjukt bra vänsterfot också. Ja. Ja, men han hade allt liksom. Och, men Rasmus har ju en dimension i sitt spel som är, alltså när våra yngre spelare idag jämförs med Rasmus, så vill jag egentligen bara, ja, skulle jag vilja säga att det är ingen som har haft det Rasmus har, alltså. Sen är både Melke Hallberg och Filip Sakakidis jätteduktiga, men de är ju inte där Rasmus var. Där var ju Rasmus redan när han var 16-17. Alltså sån mogenhet och kunde värdera situationer och skapa tid, och också det här att han måste inte framhäva sig varje aktion. Det tycker jag är rätt unikt. Alltså, så hyllad som han var, men han kunde ju ibland bara spela en enkel sidospassning för att det var det bästa för laget just nu. Men det tänkte jag på när han var offside, skrev ett reportage om honom för något år sedan. Då frågade Anders, jag tror det var Anders Bengtsson som skrev det, men så var det någon fråga som var, vart vill du spela någonstans? Mm. Då svarade ju Rasmus någonting att det, alltså, som jag fattade så hävdade han att det var ju onödigt att säga det, för att säger man att man vill spela i det laget och inte når dit, då ser ju folk det som ett misslyckande. Något sånt. Jag menar, det är nog inte många, jag vet inte hur gammal han var då, men det är nog inte många ungdomar som ser det på det sättet någon gång under sitt liv. Utan Nej, men han är ju sån, liksom, jätteklok och trevlig och vänlig. Och, ja. Alltså, så har det ju alltid varit. Jag menar, han skickar ju alltid sms och, ja, hur fan är det nu? Och gick till matchen och lycka till. Ja, men vänta, fan, har du landskamp liksom sådär? Jo, men det är inte så viktigt, va? Skön kille. Mm, verkligen. Men nu är du då ett tränare, det var ungdoms 17, va? Du är tränare. Ja, precis. Alltså, är det chefstränarrollen du har där, eller? Ja. Vi har ju A-truppen, sen har vi ju liksom U19 och U17 som är två separata lag. Mm. Och jag har U17-laget där då. Ja. Men vi säger som, vad är din, alltså, din tränarfilosofi? Vad går den ut på? Är det, ska det vara fint spel? Ska det vara brotta fotboll? Eller? Ja, men ofta så är det väl lite så att man, de som har fördom om mig som fotbollsspelare, så tänker de att vad fan, Rydström vill bara banka iväg bollen eller sådär. Men jag var ju inte riktigt en sån spelare, jag var ju rätt. Det var lite som du sa innan, jag var inte överstegare och cykelspark och sådär. Men någonstans så har jag ju spelat funktionellt liksom, och kunnat haft rätt bra värderingar, och jag har inte varit den som bara stått och dunkat iväg bollen. Men framförallt så vill jag ju ha ett lag och ett spel som spelar med hjärta och passion, och där man fattar, för det är så mycket snack nu om Barcelona och Bayern München och deras anfallsspel och passningsspel, men vad är det som gör dem så unika? Ju det är att de går ju för fan ut i varje match och lägger ner hela sin själ, oavsett om de möter Bochum eller vilket lag det nu kan vara i spanska ligan som Barcelona. Elche. Ja. Så går de ut och spelar med passion, alltså, och gör ett fruktansvärt bra jobb i defensiven. Jag menar, kolla hur Ribéry, han jobbar ju stenhårt för att vinna bollen. Så den insikten är det första jag vill liksom ge mina spelare. Och jag kan tycka vi har tappat det lite i svensk fotboll. Det har blivit, Zlatan, jag menar, är ju en spelare som har jobbat otroligt hårt för att komma dit han är. Tyvärr så är bilden av honom att han bara haft talang. Men så är det inte. Han har haft enorm talang, men har jobbat
fruktansvärt bra. Det är bara att läsa hans bok så får man ju reda på en hel del där. Ja, men alltså han har ju verkligen lagt ner sin själ i det. Men det, jag tror att du har väldigt många som är duktiga talanger som tror att ja, men Zlatan är ju, har ju bara liksom... Nej, det är inte riktigt så. Så jag tycker vi har tappat lite den biten. Så det, jag skulle, om jag skulle få välja fullt ut så skulle jag vilja spela med en jävla löpvillighet i båda riktningarna. Alltså. Ja. Sen så gillar jag passningsspel, men man behöver inte ha bollen bara för bollens, bara för att ha den liksom. Man måste finnas ändå en vilja att såra motståndare, kan man säga. Är det något speciellt lag du tittar på så för att försöka hitta inspiration? Alltså, ja, det går ju inte att jämföra, men så som Barcelona var under Pep Guardiola, de är inte alls lika bra nu. Men jag de började ju få kritik där, vilket känns helt jävla befängt. Man kritiserar dem för att det blev tråkigt. Men den balansen de hade med att hålla i bollen och ändå ha djupledslöpningar och då kunna sätta in de passningarna. Och sen spelade med sån vilja till att försvara sitt mål. Det var, ja, kan vi nå halvvägs tänkte jag säga. Då har vi blivit rätt bra. Då blir det fart här på grundfrågan. Mm. Men jag tänker som så här, bara kort, alltså den här diskussionen har ju pågått länge huruvida alltså att vissa lag är inte värda att vinna för att de spelar så tråkig fotboll. Vissa lag är mer värda. Alltså, den här diskussionen överlag, tycker du, alltså, om du tänker rent tränarmässigt eller supportermässigt också, om ditt lag skulle spela relativt, om man ska säga, ful fotboll och vinna serien, då måste man väl vara nöjd med det. Ja, ja, men vi blir beskyllda för att vara tråkiga, vilket jag tycker bara var befängt å andra sidan, men vad innebär det? Jag menar, det handlar ju om att hitta ett sätt att besegra sin motståndare. Det är ju inte svårare än så egentligen. Nej. Sen så kan man ju då bli det här passningsspel. I fjol höll vi i bollen mycket i backlinjen. Jaha. Vi blev hyllade för det av vår publik. Och jag kunde känna att varför? Jag menar, motståndarna tycker det är rätt bekvämt att vi håller i bollen i backlinjen. Och man kan bli så här, ja vad fan. Vi nöter passningsspel och vi ska spela oss fram. Men sen är det ändå en utspark och ett motlägg och sen ett målchans som gör att vi vinner matchen. Mm. Lars Lagerberg brukar påpeka det i Champions League-studio. Han brukar sitta och gotta sig när något lag då gör mål på någon skitsituation. Och bara, ja, här ser man ju, men det är enkelt att göra mål ibland. Och det är det som är det roliga med fotbollen, att man kan ha så mycket filosofi och man kan vara så skicklig som helst och sen är det ändå någon jävla inspark och nickduell och sen är det mål som avgör matchen. Men sen är det just sen som jag nämnde att jag är IFK Göteborgs supporter och det är klart när det i fjol var snack om brotta fotboll och allting det här. Men sen är det också som sådär att jag ser det ju så enkelt att okej, men skulle alla deras matcher gå ut på att till exempel Mattias Bjärtsson skickar långbollar på Lasse Wiborg om i Södern och Blåvitt tar hem guldet, man blir svinglad. Alltså skulle de spela jättefin fotboll och komma femma, då orkar man ju knappt med livet längre liksom. Nej. Så hela den diskussionen, det är väl ett av felen Jonas Tern har gjort, att han tjatar så förbannat mycket att det måste vara så fin fotboll. Sen kan vi också förstå att det är roligare att se fint spel än en långboll. Men sen kan ju visserligen 70 meters långboll, det är inte så dumt att se en sån då och då. Nej, det är ju inte det. Alltså, variationen, jag menar, det handlar ju om att ha en spelsätt som ökar sannolikheten att man vinner fotbollsmatchen. Sen, där jag är i det här U17, så handlar det inte dock om att vinna fotbollsmatcher. Det handlar om att utbilda spelarna. Och då kanske det är så här att vissa grejer... jag till exempel, de äldsta mitt gäng är förra 97. De yngsta 99. Vissa lag, klubbar, spelar bara 97. Vi gör inte det. Det gör att vi kan förlora några matcher. Men på sikt så blir de här 99-erna och 98-erna bättre av det här då ju. Men så kommer du på seniornivå så går du ut på att vinna fotbollsmatcher. Ja. Och då tycker jag att om du nu då
om du som tränare inte använder de metoder som finns för att vinna fotbollsmatcher så bör du ju kritiseras liksom. Ja. Men det blir lite så att de som kanske spelar fint och inte vinner använder det som ett skydd liksom. Jo, men vi spelar fint. Jo, men du tycker det är roligt att vinna fotbollsmatcher, och då måste du kanske addera någonting till det här ja. På vinna. Sen finns det alltid grader i helvetet, och Ljungskile 2008 var ju sinnessjukt tråkig fotboll, så var det fembackslinje och bara skickade och sparkade ner, va? Någonstans så finns det gräns liksom för hur cynisk man får vara. Men det som man pratar om jävligt länge här då, om nu de är så förutsägbara och tråkiga, då är det ju upp till motståndarna att komma på ett sätt att besegra dem liksom. Ja, för om man ska se det så måste motståndarna vara ganska dåliga egentligen om de inte... Ja. Men Gävle spelar så här, ja men okej, men ta 6 poäng mot dem på en säsong, men det är ju väldigt få lag som gör det. Ja. Och nu får vi se hur det blir när Pelle inte där, men jag hörde att någon i offside stod det väl att de funderade på lite mer offensiv fotboll. Ja, så är det ju. Det kanske är något som frigörs i deras spel här nu, vi får se. Ja, vi vet ju inte hur det blir nu när den här eran med Bergstrand är borta här med Helmkalmen. Men det såg ju bra ut mot Syrianska var det, va? I premiär. BP. Just det. Ja, men där såg det ganska bra ut i alla fall, det lilla jag tittade på. Vi höll på att tappa det helt i andra halvlek. De var en man mindre och tog över helt där. Men Hasse vill ju spela mer direkt än vad vi har gjort innan. Vi får se hur det sätts. Så det kan vara fördel kanske initialt att det minimerar riskerna på egen planhalva. Men det gäller att folk uppskattar det. För det är lite det. Och det här, vad är bra fotboll och dålig fotboll, och börjar publiken tycka att det är dålig fotboll, då är det jobbigt med opinionen alltså. Ja, men så är det absolut. Men om vi tänker, om vi lämnar fotbollen här för ett tag, den kommer vi säkert komma tillbaka till. Som sagt, Värvet intervju nämnde jag, och då var det ett speciellt, nu vet jag inte om jag förstått det här rätt, men då pratade du och Kristoffer om att vissa säger att man ska se målbilder, att jag ser mig själv hålla den här pokalen. Mm. Men som jag uppfattade så hade du något annorlunda, att det var som så här att typ, jag vill inte skämma ut mig eller någonting. Nej, men jag har väl en sådär liten katastrof. Uppfattar jag någorlunda? Ja, jag tror det. Nej, men jag har nog drivits av lite sån här katastrof doktrin liksom, att kan man koppla det till, alltså, förlåt men nu blir det långsamt, men om det är så att du vill inte att det du gör ska bli en katastrof, blev det därför så ditt spel på mittfältet var ganska säkert om man säger? Ja, men det hänger nog ihop, alltså, det är lite som jag var inne på i början, att jag vill ju verkligen inte, alltså jag har alltid hatat känslan jag får själv av att jag gör misstag liksom. Och det gäller inte bara fotboll, det kan vara om du misslyckas med någon maträtt hemma och sånt. Ja, nej, generellt, alltså fotbollen har alltid varit mycket, det har självkänslan varit hela tiden varit kopplad till hur jag lyckas på fotbollsplanen. Nu har ju Rasmus Elm aldrig varit för övrigt liksom, så han är mycket stabilare där. Och då blir det liksom så jävla jobbigt, jag har ju tyckt att mitt människovärde är på botten om vi förlorar och jag är dålig. Och för att inte hamna i den känslan så har jag kanske då varit lite för säker i mitt spel då. Och den här katastrofdoktrinen är väl snarare att jag har gått och oroat mig. Men tänk om vi förlorar, eller tänk om det här händer, och fan kommer bli jobbigt det, och jag kommer bli trött. Och mitt sätt att hantera det har varit att liksom, okej, fan vi förlorar nog. Nej, fan vad trött jag kommer bli. Och när jag väl har insett det, så då har jag kunnat liksom ösa på. Vissa förlamas ju av det då, bara. Men då har jag nästan känt en befrielse där. Och det har liksom varit någonting som har gett mig kraft. Och jag gillar det tillståndet. Jag känner att jag kan relatera till att jag har alltid känt, när man pluggade och skrev klart tentan, så tänkte man bara okej, får jag 2 poäng så är jag nöjd liksom. Och fick man, ju mer poäng du fick, desto gladare blev du ju. Ja. Och det är lite så, ja, men istället för att tänka att ja, men den här tentan, jag kommer få VG eller vad det nu än gäller, så är det väl
personligen kan jag tycka det är bättre att tänka worst case, för jag menar, ja, då kommer det ju alltid bli bättre. Vissa menar ju där då, ja, man ska sikta mot stjärnorna för att nå trädtopparna och allt det där liksom. Men för mig har det snarare varit att om jag har målat upp liksom för tydliga och för höga målsättningar, så har det hämmat mig nästan. Så jag är nog tvärtom där. Sen så tror jag det är viktigt att du tror att du kan. Alltså det var väl det problemet med vad Kalmar FF i början. Att vi trodde inte vi skulle slå AIK på Åsund. När vi väl började inse att vi kan faktiskt det. Då började vi göra det också. Så att du får inte heller vara så att du inte tror att du kan uppnå grejer. Men jag trodde ju många gånger när vi gick ut mot AIK på Åsund att fan, det kan bli gå åt helvete idag kanske. Mm. Men jag visste ju också att funkar det för oss som vinner det. Så att ja, det är både och där alltså. Ja. Nej, men det är väl det. Och sen är det sånt som vi har varit inne på. Det är olika från person till person. Mm. Det kanske passar på dig och mig. Det kanske inte passar på din dotter exempel, som du nämnde i början. Nej. Så är det. Men jag tänker på det här att du nämnde ju skrivandet, att du just nu är på Aftonbladet. Mm. En av anledningarna till varför jag ville intervjua dig var just för att jag så starkt kan identifiera mig med det här. Att när jag spelade fotboll, det var inte snyggt. Jag kunde trixa till tre, det är sant. Alltså, det går inte. Och det är inte så bra. Nej, det kan jag. Bara du kan fira. Så det, nej, men sen är det just det här att man... Så att jag har alltid varit intresserad av att skriva. Jag började blogga för att du gjorde det faktiskt. Men jag blev inte lika för dem. Nej, men hur kom du in på skrivandet? Det känns, om man ska ge fotbollsspelstereotyper, så är det ju inte känt för att vara forskare direkt. Nej. Sen finns det ett fåtal. Ja, men jag har ju jobbat rätt mycket för att förändra den bilden. Det är ju på väg att förändras, tycker jag. För, men, ja, det är det. Om vi nämner sån som Bojan Djordjic, verkar ju klok. Mm. Henok Goitom och... Ja, men jag menar, jag var ju jävligt frustrerad där, om man säger på 90-talet, för att bilden av fotbollsspelare var ju att man var korkad och sa man att man spelade fotboll, så var det, ja, visst, känner. Och jag tyckte liksom, fan, vi är väl ett snitt ur befolkningen. Det är några i laget som läser, några som inte läser, några som är dumma, några som så. Så det är inga konstigheter. Men i och med att samhället ser ut som det gör idag, med större möjligheter att uttrycka sig, så märker man ju faktiskt att många idrottsmän då är roligare och lite klokare än man innan trodde, för att du har Twitter, de sociala medierna, bloggarna förändrar väldigt mycket. I mitt fall så var det så att jag älskade att skriva när jag var lite. Jag skrev ju jättelånga uppsatser i skolan, för övrigt att jag spelade i IFK Göteborg. Så. Fantastiskt. Och blev intervjuad av Arne Hägerfors efter vi hade vunnit UEFA-cupen. Det här var jag måste skrivit typ, jag kan vara, det var ju, Blåvitt vann ju där 82-87, så det måste ju varit typ 89 eller någonting sånt. Ja, kan det vara. Har du kvar någon någonstans så du går tillbaka och läser? jag har kvar allt, men det var, jag vet inte var de är nu. Och så jag gillar att läsa. Och sen hade jag en period när jag började här på fotbollsgymnasiet som 16 år, där jag kände att som fotbollsspelare så kan man inte skriva och läsa, det passar inte. Men sen så kände jag, alltså sen blev det ändå att fan, den sidan vann. Nej, men jag gillar att skriva och läsa. Så började jag på lokaltidningen här då, lite så här, som lördagsinhoppare. Och så började jag skriva mer och mer. Och när väl det här med bloggar slog igenom. Jag började blogga 2007. Men du måste vara en av de första. Ja, jo, men jag hade MySpace fanns ju. Och då började jag där. Det var ju mest band och sådär som blogg låta. Men då kunde man skriva lite. Så jag skrev ju där. Fast jag började faktiskt redan 99 på min hemsida som jag hade. Och då skrev jag ju krönikor där. Och jag skrev i gästboken efter varje match. Och så märkte jag att fan, det här, folk gillar att läsa det. Mm. Så jag liksom övade upp mig och lärde mig också att ta konflikter. Och jag lärde mig att, ja, för motståndarsupportare, även om de inte var så stora då, kom in och hånade den. Och våra fans kunde ha åsikter. Då
Och då lärde jag mig att stå upp för liksom, ja, fan, jag tycker så här. Och så kunde jag verbalt, eller i skrift då, så låt, diskutera med folk med olika synpunkter, och det var nog jävligt viktigt. Så sen då när blogg kom där 2007 på allvar, så känns jag, fan, det här passar mig utmärkt. Jag måste ju vara den som har hållit i längst också, jag håller ju fortfarande på. Ekvall liksom. Måste ju vara ganska... Ja, Ekvall är ju, men av spelare tänker jag. Ja. Nej, Ekvall har hållit på länge, men... Ja, men den också, det finns en del bloggar som... din på Aftonbladet är ganska intressant också. För mig har det varit ett sätt att bearbeta situationer, och framförallt efter matcher. Framförallt efter matcher som gått dåligt har det varit jätteskönt att kunna skriva i bloggen. Så jag var ärlig liksom, nej, fan, det funkar inte. Helvete, jag gjorde det här och det här, och det har varit skönt, det var som en bikt liksom. Men jag tänkte, när ni vann den 08, då snackade jag så om att det var öppna Kalmar och allting. Det var väl jättemånga som hade bloggar där. Ja. Men alltså, hur, fanns det någon... jag antar att det fanns saker ni inte fick nämna i bloggen överhuvudtaget. Ja, då var det bara fullt blås. Vi hade... Nanne hade inga synpunkter. Ja, det var någon gång något år efter han var lite tjurig för att vi hade skrivit om en spelare mittback som fick hjärnskakning i en match. Mm. Och det var ingen som visste det egentligen. Det var vi som började skriva om det i bloggen, och då tog tingarna upp det, och så blev läkarna oroliga, och så fick han spelförbud, och då var han skittjurig. För då tyckte han att det var vi som hade gjort så att han inte fick spelförbud, medan vi tyckte att fan, det var för att han fick en hjärnskakning så. Men annars, nej, det fanns inga restriktioner överhuvudtaget. Men det är ju ganska intressant, för det är väl också en fördom, men det säger väl mer om mig själv. Men där, jag hade ju känt det som så att jag har svårt att se, som till exempel att, låt säga att du och jag hade spelat i samma lag, att om jag hade blivit förbannad på dig för att du hade varit jättedålig i en viss träning, och vi hade börjat munhunga, så inte slåss, men det hade blivit en hetsk diskussion. Det känns som man gärna vill hålla sånt fast under raden, fast det är väl också man får ju tänka dit också. Ja, men jag tror det fanns också en ömsesidig förståelse där. Nanna har ju haft flera av oss under många år, och det fanns någon slags tillit där, att ni vet vad ni kan skriva och inte skriva. Och jag hamnade väl egentligen aldrig några problem. Det var väl någon lagkamrat som retade sig ibland på att jag hade skrivit om någonting. Sen var det sådär, när det var som mest, så var det väl liksom att folk sådär, ja, men det här får du skriva i bloggen. Det var ungefär så liksom. Mm. Nej, för fan, det är klart jag inte skriver om just det i bloggen. Man läser ju, det tror jag har haft nytta av att jag ändå jobbar på en tidning. För det är skillnad, tror jag, på den yngre generationen idag som då inte är skolade i det här med källkritik, eller fundera på vad kan man skriva och inte skriva. Och det som man tidigare satt hemma och tänkte och tjurade på tränaren, det kanske man skriver på Twitter eller Facebook, och så blir det grejer av det. Men jag tror jag fick en bra skolning på barometern där, att vad fan, det här kan jag faktiskt inte skriva för att det är inte bekräftat eller vad det nu kan vara. Mm. Och då förstod man att om jag fläker ut det här eller skriver det om den, så kommer den personen inte prata med mig mer, eller kommer bli sårad, och det vill man inte. Men sen det här med blogg också. Nanna hade väl också någon sägning, det tyckte jag var lite kul, men han sa väl under någon upptaktsträff då, det säger, alla säger att det var ni två som, att det var därför det var kul att titta på det. Kan till viss del hålla med. Ja, jag tror det var tråkigt, jo, här. Alla lag fick inte ens gå upp och snacka. Nej, men han hade väl någon sägning så här, så fort Rysen ser en journalist så springer han eller någonting. Ja. Alltså, och han hinner alltid fatt. Ja, men han... Nej, men det... jag har ju verkligen inte haft något emot. Sen så märker du nu att jag är inte sur. Alltså, jag är inte helt enkel att få tid sådär. Men jag har ju insett mitt ansvar som fotbollsspelare. Och sen då har jag varit lagkapten och till det i en liten klubb som inte får så mycket medieexponering. Den medieexponering som KMF har fått under min tid är ju, om KMF skulle värdera den, så skulle de
nog se att det är värt rätt mycket pengar så. Ja. Och där jag har varit duktig där liksom. Men det är inte så att jag alltid känt att fan, ja, men jag ställer upp på det och det och det. Utan jag har fått fundera, ja men just det. Det är faktiskt mitt ansvar här. Ja. Sen har någon annan varierat över det och så. Men alltså jag tror det är nu har väl KMF fått börja rannsaka sig själv igen. För att vi har under de senaste åren gått åt att bli mer slutet. Journalisterna får inte komma in i omklädningsrummet längre och sådär. Men det fick man 08 då exempelvis. Ja, vi har ju visst och vi skrattade åt AIK, de här som hade mixat zon. Vi bara, vad fan, kom in i omklädningsrummet? Nej, vi får ju inte det. Vadå, får inte? Nej, men AIK har ju mixat zon. Jaha, vi hade väl inga problem att någon kom in. Alltså då på Fredskans 08 var en guld. Det var ju folk överallt i omklädningsrummet, även när vi förlorade. Så du skulle kunna se Johan Orenus på Expressen när han jobbade där och han skulle kunna komma in där? Ja, det var väldigt folk. Liksom. Ja. Det var ju ingen aning. Det, var man förbannad någon gång så gick man in i bastun så satt man ju där och till de gick hem. Liksom. Ja. Det var inget så. Men det har ju förändrats. Vilket jag tror är... Det är liksom inte, det är inte bra. Sen när det gäller även bloggen, jag bara tänkt på det. Ska en blogg ha livskraft och vara läsvärd så måste du ändå vara uppriktig i den. Och jag tror att jag framförallt då har varit det mot mig själv och varit, kunnat skriva om saker som folk känner att nu är han liksom uppriktig här. Men jag har inte målat upp någon bild av att jag är felfri och perfekt, även om jag gillar att framhäva mig själv. Men det gör väl alla? Ja, men jag har samtidigt också kunnat verkligen vara kritisk mot mig själv. Och det, har du inte det så blir det nog jobbigt och då är det svårt för folk att relatera till det, tror jag. Det kommer jag ihåg, jag vet inte om du minns det, men när du hade Facebook, nu vet jag inte om det var din sida eller om det var någon annan tomte som bara hade skapat i ditt namn. Nej, jag hade en sida. Men då vet jag, för jag tyckte det var så ballt att du fanns det, skickade en vänbefordran. Så skrev vi ibland till varandra, mest jag skrev. Ja. Då vet jag att han, det var många år sedan, jag att han någon gång skrev till dig att jag tycker att du borde dina texter, att du borde göra en bok av det. Och det står jag ju fortfarande fast vid. Jaha, ja. Det hade varit jävligt kul. Ja, men det var jag. Det var inget, fanns inget fejkkonto så, tror jag. Och där kan man säga så här, jag har ju alltid varit mån om att faktiskt försöka svara och skriva. Och det var ju så när du hade Twitter, jag vet. Mm. När du skulle ordna det där första majtalet. Två, tre år sedan kanske. Mm, 2012. Då kommer jag ihåg, det är många som skrev till det, men för mig var det stort. Då hade vi ju så här kontakt, många tweets till varandra om vart det var. Jag vet, jag skrev några efter och berömde talet. Kanske därför jag kände som att jag är så dålig på namn egentligen. Men jag har säkert tjatat på många olika. Nej men det är ju det, och det är det man kan uppskatta. Det ser man ju, alltså bara man tar den diskussionen, att det är ju det som gör att man uppskattar folk, att man alltid tar sig tid. För att, nu kanske det låter dumt, men en allsvensk fotbollsspelare är ju lika mycket värd som jag som har ett 9-5 jobb liksom. Så är det ju. Och det är ju ibland man kan störa sig när man märker så här folk på Twitter skriver, jag behöver inte nämna några namn, men skriver till person X och han vägrar svara. Och då tänker man ju bara, eller hon kan ju också vara, att det är lite skitnödigt. Mm. Ja, men där tror jag ju att jag och den hon är till KMFF, och alltså när vi kom fram med KMFF så var ju då FF Söderettan. Man hade ingen ersättning, man pluggade eller jobbade. Liksom, det var verkligheten. När vi sen då började nå framgångar och vi började kunna leva fotbollen, så var vi fortfarande kvar i det där. Liksom, det kändes nästan absurt att rikspressen ville prata med oss eller någonting. Jag tror det är lite annorlunda nu, på gott och ont, då när man ser sig som fotbollsspelare, man har inga perspektiv och allting blir jobbigt. Om någon har av sig och vill fråga om det här, så bara, vad fan, jag vet inte hur många timmar jag har lagt på att svara på liksom studenter på högskolan som ska lämna in något arbete. Jag har svarat på mejl, jag har varit med och då varit med i radio och sådana här, alltså som inte sänds någonstans, som de bara visar upp för sin lärare. Jag har suttit i provisoriska tv-studio här i Kalmar liksom. Alltså jag har ställt upp för att jag någonstans
Ja, alltså jag tror jag har förstått deras situation, för att jag har själv pluggat och jag har själv suttit på en lokaltidning. Alltså nu fattar man inte riktigt det som spelare, och sen tror jag också att man kanske också tycker att man, vad fan, okej, om jag är Messi, jag kan fatta att man inte har tid med någonting. Nej, då. Nej, men jag menar som så att det kan ju röra som habina ska man säga, men alltså, snittspelarna i allsvenskan, jag är ju svårt att tro till exempel att om jag skulle vilja intervjua någon i, alltså ta någon i Gävle, jag har ju svårt att tro att det skulle gå smidigt till. Utan nej, men det skulle du säkert inte alltså. Och det är väl, jag vet inte hur det är med i Kalmar, men jag kan ju tänka mig att det är ett filter och sen är det ett annat filter. Ja, men det har blivit så. Det var inte det 08 där de åren, men nu är det så att jag har till och med hört journalister som kommit till mig bara för de senaste åren. Ja, men jag tror det var till och med Karlavagnen vill ha med mig, så de ringde till Kalmar FF. Och då sa Kalmar FF, nej, ni får inte prata med Ystad. Jag var liksom 37 år gammal. Jag kan nog bestämma själv om jag ska svara. Ja, om det är lite så jag tänker. Att, och det är ju samma sak med de här unga spelarna. Att om det är någon 22-årig spelare och det är någon som... Jag menar, alla kan ju ta egna beslut. Sen kan jag tycka att det blir bara så larmigt. För jag menar, alla... Alltså, om du skulle tycka det här upplägget var lite ointressant, då hade du ju bara tackat nej. Mm. Det hade ju inte varit värre än så. Nej. Och så hade det varit för andra, så jag är bara glad att du ställde upp. Ja, men alltså, herregud. Man måste någonstans förstå sitt ansvar i det. Och jag har också känt så här, vad fan, att om du skrev till mig på Facebook eller om du skrev till mig på Twitter, så har jag ändå känt liksom en slags... en glädje i att människor är intresserade av dels mig, men dels Kalmar FF. Det är det jag menar, nu tar man det för givet som spelare. Liksom, vad fan, jag har varit ute på varje fotbollsskola i hela regionen. Liksom. Jag har varit ute i, de skickar från skolor, kan du komma och prata en kvart i en klass? Ja visst, självklart, för det är bra för Kalmar FF. Och så delar jag ut lagbilder och så får de här någon att relatera till och så går de och tittar på oss. Mm. Men det orkar inte spelare idag göra liksom. De är för bekväma. Ja, lite enkelt. Så är det, va? Ja, men det är ju, men sen, alltså på ett sätt kan man ju förstå det, men sen samtidigt så tycker jag personer överlag, när man ska få tag här till den här podden, så många har ju gått så smidigt som med dig att jag får reda på din mail, vi mailar, okej, vi kör det. Mm. Men vissa har det ju gått filter genom filter, återkom nästa vecka, så gjorde man den ens var återkom nästa vecka. Ja. Så. Det känns inte bra. Jo, jag menar, men det är samma sak att om du har skrivit en bok som säljer lika bra, alltså, du är fortfarande en människa som vaknar och sover och äter frukost som någon vanlig dödig. Mm. Jag kan uppfatta att många man har, att du är en sån här person att, jag säger så att antingen så gillar man det eller så är det någonting man stör sig på. Mm. Alltså, är det någonting, jag kan tycka att om ja, ibland kan jag få storhetsvansinne och tänka som mig själv också. Att antingen älskar man mig eller så gör man det inte. Men det är väl någonstans ett gott tecken kan jag tycka. För då gör man, alltså, då gör man ju någonting bra. Mm. Men, alltså, det är ju så här. Och jag antar att det är väl säkert folk som har sagt både det ena och det andra till när jag mår. Du hade någon story i Värvet, vet jag. Det var så jävla kul. Jag kommer inte ihåg vad. Nej, men det var en kille från Trondhättan som hade ringt. Ja, som hade lämnat, just det, bara några dagar innan värvet där. Jag var sånt långt meddelande. Ja, det är några. Nej, men det vet ju att många stör sig som fan på mig. Alltså, och ibland så kan jag känna att, men hur kan jag, det jag är ju jättehärlig och rolig liksom så. Och så kanske man själv säger något med glimten, men sen så fattar inte folk det. Och när de väl har fått den bilden av en, så krävs det så jävla mycket för att sudda ut det. Mm. Och så vet jag hur media funkar, så säger jag något om Zlatan, eller de ringer mig och frågar, ja, det här med Zlatan och cykel, liksom, damfotboll. Och så försöker jag nyansera och prata och försöker föra in lite feministiska teorier i det, liksom. Men rubriken är ju ändå liksom... Zlatan är bla bla bla. Och så tycker de som helst att sågen. Ja. Och då bara, vad skiter väl i hand? Och sådär. Men jag kan det spelet. Och då vet hur mekanismerna fungerar. Så då kan jag lite lättare slå det ifrån mig. Mm. Samtidigt som jag tycker det är trist också. Men det är lite som du säger där.
Man kan välja mellan att inte ha någon åsikt alls, att inte tycka någonting, att inte ta ställning för någonting. Då kommer ingen störelse på det. Nej. Jag har valt något annat. Och det tror jag, jag har nog alltid haft åsikter, men jag har inte alltid varit sån som uttryckt dem. Men det är i och med att jag var på lokaltidningen och förstod hur det funkar, så kunde jag, när det väl blåste första gången, så kunde jag liksom fatta att ja, men de är tjuriga på mig här. Folk som reagerar nu reagerar idag och imorgon. Men det är nog inte mer än så. Och de reagerar egentligen på den personen jag är i media. Det är inte den jag är egentligen. Ja. Men hur uppfattar du det i Kalmar? Är det fler som är på pro än och inte? Ja, det tror jag ändå. Men det finns en jävla massa som stör sig. Det har man ju faktiskt hört på läktarna också. Ja, och jag kände det de sista åren att det slog över liksom på mig som fotbollsspelare. Det var inte, jag kunde göra ett misstag och så kunde någon annan då göra 10 misstag. Man brydde sig bara om mitt misstag. Mm. Jag märkte liksom när jag väl fick stå åt sidan lite att plötsligt så blev det mer positivt kring laget. Ja, det stod väl någon gång att nu är eran slut, ja, eller någonting. Ja, eran var slut, framtiden var här liksom sådär, ja. Sen spelade jag i sig ett och ett halvt år till. Så här, men det, så är det väl när någon, och jag har ju haft åsikter om så många saker, om andra journalister. Och, så jag har ju fiender på tidningarna med så ju, men... Det var väl någon DN, Johan Eskild. Johan Eskild. Jag kan förstå dig, och hette han... Han sa recenserar tv mycket. Kronvall. Ja, men det verkar ju också vara en tomte. Fast Kronvall jag har blivit vänner igen. Så. Ja. Men Esk och jag har... Challa inte för Kronvall vad jag sa. Nej, men så är det. Man får välja det. Jag hade ett snack med en i mitt lag i fjol och, som då hade fått lite ledarroll i laget. Liksom, för hon har inte haft det. Och så plötsligt märkte han att det fanns de som störde sig på honom i laget. Och han blev så, varför det? Jag försöker bara göra det som är bra för laget. Jo, men det är ju så. Innan har du varit ofarlig, så nu plötsligt så får du status i gruppen. Det innebär ju inte att alla tycker du är fantastisk. Det innebär att vissa tycker att du också är ett hot mot dem. Så är det ju, va? Mm. Så att det har väl blivit bättre att kunna ta det. Och då blir det enklare att stå upp för det man tycker och tänker, alltså. Många som gör det första gången så märker de att jävlar vad det började storma. Jag uttalar mig inte fler gånger, så säger de ingenting. Men det kan jag känna att... Jag menar här med åsikter, som sagt. Du höll ju ett första majtal, och där har jag ju läst i någon intervju som Robert Lööf gjorde med att det var inte helt positivt. Mm. För det står väl någonting där att Kalmar tyckte väl inte att du skulle... Nej. Alltså... Men kan du förstå det? Eller... Nej. Ja, men jag... Och sen var det någonting med kungahuset också. Alltså för mig är det så här, jag har fan, jag ska inte säga att jag har drivit den här föreningen, men jag har fan satt Kalmar FF på ett riksplan. Jag och ihop med några andra i min generation, men de har inte varit så tydliga. Men jag har verkligen sett till att FF. Det var ju som jag sa, att jag vet inte hur många biljetter jag har köpt för att nu ska jag se Rydström spela. Det är inte bara... Ja, nu låter det bara som fisk, men det är sant. Ja. Nej, men jag menar, det är säkert, det är många som har, alltså, säkert tänkt. Så det är som med alla fotbollsspelare, är de bra eller känner man till dem? Lätt som du inte var bra. Nej, men jag förstår vad du menar. Det måste finnas en laddning i det också. Kan man förfölja inte haft någon laddning? Och då har det blivit lite det med mig. Och särskilt de som har stört sig på mig också. Då har det blivit, fan gött, vi slog. Liksom, vi slog inte Kalmar, vi slog Rydström idag, så det är nästan det man har mått gott av, så. Det var ju kul ska man säga. Sebastian Eriksson i Blåvitt, han ville väl döda dig. Ja, han skulle döda mig där. Så 2009 var det. Men det måste också vara lite positivt. Ja, men det, att man får någon ur balans, det vill man ju. Ja, herregud, för mig det var fantastiskt. Tobias Hussein skrev ju en krönika nu här ju i höstas när jag la av, så han hyllade mig ju. Ja, väldigt just... fint. Ja, och liksom var inne på det här, fan, Rydström kryper in under skinnet på honom, liksom så. Det var väl något reportage med er båda, va? Ja, sen åkte jag över och intervjuade Tombo där. Så att det blir, ja, han verkar ju också vara, är han lika trevlig som sin far? Ja, Tombo. Nej, men Glenn också. För det är också så med Glenn, för jag lärde känna honom när jag gick i nian, det är alltså 10 år sedan, nästan, 9. Det var ju samma sak där, så jag vet,
projektarbete, nej för fan, det var ju teorin på gymnasiet. Nej, men skulle man bara säga ett projektarbete och tänkte att, för då skrev jag om IFK Göteborg. Och då trodde läraren att nu kommer man ju bara glassa under dem här. Så jag tänkte nu ska jag visa. Och så skickar man bara ett mejl till den. Bara för att visa så här, kolla här vad jag har gjort. Jag har försökt. Mm. Och sen svarar tillbaka och ger mig hans telefonnummer. Han höll ju på att skita ner sig. Så var det. Och jag menar, det är ju det. Han är fantastiskt glädjande. Liksom. Han är så jävla skön. Nej, jag menar, det är mer sådana som, det är samma sak som, jag kan se en röd tråd mellan dig och Glenn, för att det är så att visst att ni har spelat Europa och Glenn har vunnit UEFA-cup, men han är ju som mig, han också en vanlig döding liksom. Och det är samma sak med dig. Jag tror inte att alla hade stött upp på en sån här intervju och mejlat och facebookat med varandra, twitterat och har sett. Nej, men så är det nog. Vissa är viktiga att man ska hålla distansen och sådär. Men jag vet fan, för mig, då är jag nog tillbaka i det här med min bakgrund som i FF också. Jag menar, många år som jag spelade FF så var det rätt kassa förhållanden och man kunde inte förvänta sig någonting. Jag har liksom inga problem att träna U17. Vissa tycker jag, nöjer du dig med det? Men jag tycker det är fantastiskt liksom. Jag har mitt eget lag. Sen att vi då sitter i här där det kanske inte är lika fint som borta i andra änden på Guldfågeln, men det här är mycket bättre än Fredrikskans liksom. Ja. Jag är inte van vid något annat. Sen så kan jag tycka det här med frågan med första majtalet och det där liksom, att just det att jag fan stridit så hårt för så många år. Sen håller jag ett första majtal som är, alltså det handlar om att ta ställning i synnerhet mot liksom rasism och sverigedemokrat och främlingsfientlighet. Och då får jag skit för det. Liksom. För mig är det helt ogripligt. Och sen då skrev jag en krönika varför jag är emot kungahuset och då blir jag inkallad. Men jag har aldrig fått höra från Kalmar FF för fan, vi tycker det du gör är fantastiskt. Tack för allt du gör. Men det, alltså, det kan jag också tycka. Det blir så, alltså, jävla larvigt. För jag menar, det fattar väl vem som är så att du har ju åsikter som liksom de i ditt U17-lag har. Och det är väl klart. Nej, precis. Men det var väldigt bra som tyckte att. Men så är det väl på många företag, kan jag tänka mig. Att om man ser fotbollslag som företag, en del ska man väl hålla under radarn kanske. Ja. Sen samtidigt så, ja. Nej, men alltså det var ju inga skillnader. Jag har stått och sagt att jag tycker att homosexualitet är en sjukdom. Eller jag har sagt att jag tycker att jag har visat att jag var homofob eller rasist eller något sånt där. Men nu var det liksom demokratiska synpunkter. Det borde man kunna få uttrycka, tycker jag. Ja. Men vi tänker som så att, för du står väl på den sidan så att säga, vänstersidan politiskt? Ja, det gör jag ju. Kanske därför jag kan relatera till det ännu mer. Ja, nej, men jag är ju rätt kraftigt vänster kan man väl säga. Inte som Ruben Blåvitt, vad heter Ruben Svart? Eller vad heter Svensson. Ruben Svensson. Kallas för Röde Ruben. Det finns ju någon story att de säger väl att han inte spelade landslag för att han var kommunist. Ja, på ett sätt hade det varit skönt om det stämde. Jag ska skylla på det. Nej, jag är inte kommunist. Men för mig är ju det. Alltså det är liksom också en sån sak att många fotbollsspelare tar en ställning. Och jag tycker man skulle kunna göra det. Det innebär att man måste veta en massa om politik. Men man har ändå en syn på vad man tycker är rätt och riktigt samhälle. Ja, och det är det som jag tänker att om man bara tänker de här som just ska rösta nu för första gången. Det kommer ihåg första gången jag röstade. Mm. Då tittar man ju så här att, men okej, vad tycker jag? Men den här musiken som jag tycker om, Timbuktu lyssnar mycket på. Men det känns mycket vänster. Mm. Men det är ju bra. Och så kollar man mer om jag ser, och det är som du säger, det är inte meningen att alla i Kalmar FF kanske ska stå och hålla utläggningen varför det partiet är bättre än det andra. Utan det kan ju hjälpa väldigt mycket. Det kan ju hjälpa samhället mycket i längden om, för jag menar, du är ju förebild för många. Mm. Om du då skulle sitta och förklara varför det är viktigt att rösta, på ett visst parti, varför det är viktigt att rösta bort ett annat parti. Det är många som kommer ta sig till, och därför tycker jag bara det blir så larvigt när klubbar förbjuder, vad samma som nu OS i Ryssland när de frågar, men vad tycker du om det med homofobin? Ja, men jag är idrottsman, man ska inte blanda. Ja, men precis. Men visst, du är idrottsman, men du är väl inte dum i huvudet? Nej, precis.
vad tycker du liksom? Det är, men liksom trippar man på tå, kan man få också bli lite så man, i och med att det blivit mer och mer big business och man är beroende av sponsorer, så vill man inte stöta sig med någon. Ja, det förstår man väl. Alltså, om man tänker så sponsormässigt så förstår jag det, men samtidigt så finns det en person bakom alla i truppen. Det, jag tycker det är så enkelt att motivera det med att säga, man kan med själv bara kunna säga, nej fan, vi är inget politiskt parti, vi tar inte ställning politiskt, men vi tycker att Henriks ställningstagande för ett empatiskt och demokratiskt samhälle är vi stolta över att vår kapten gör liksom. Punkt. Men jag menar, jag som var där, jag uppfattade ju inte som sagt, det var mot rasism, men jag menar, det är ju 90% i landet som ser det på det sättet, ja. Så det var ju inte att du sticker ut. Nej, det var ju inte så sätt. Att jag, nej precis. Och du stod ju inte och sa till exempel att kanske man borde säga att det var inte helt fel på det. Ja, jo. Nej, det var inget sånt. Mitt tal handlar om varför är det viktigt med jämlikhet. Eftersom det finns undersökningar som visar på att ett ojämlikt samhälle är ett våldsamt samhälle. Så det är det viktigt att ha jämlikhet. Så, varför det är viktigt att ta ställning, varför men brevet sen, när du hade hållit brevet så här, inkalla på möte med högsta hönsen i klubben. Nej, det blev lite senare. Sen Svante då, vår klubbchef, fick ju ta mig för svar väldigt mycket, men sen blev det lite andra grejer sen som då resulterade i det. Och jag märkte ju också att vår publiks kritik mot mig ökade, alltså hur man såg på mig som spelare. Det är också sjukt, tycker man. Men det var väldigt många som hörde av sig och tyckte att ja, det liksom var inte det jag sa i talet, utan det var det att jag höll talet som irriterade dem. Nej, det var... Nej, men... Jo, men jag tänkte när vi pratade om Göra röst hörd och sådär, jag läste idag lite, så du har ju legat i kamp med Thorolf. Ja. Men det behöver väl alla göra egentligen. Ja, för mig är det obegripligt att man kan krypa så jävla mycket för sådana idioter, rent ut sagt. Vet du vad som är det dumma? Jag kommer när Sverigedemokraterna, ja, inför senaste valet så står de ju alltid, jag tror han kom fram och började snacka med mig. Ja. Det märktes ju att han var gick ju befriad. Alltså det... Grejen är att vi har ju haft en sponsorfotboll med KMFF där vi då sponsorerna. För han är väl ganska hardcore Kalmar? Ja, det är han ju. Då, det enda positiva med honom kanske. Ja, det gör ju fan att man blir beklämd också. Men då var han med. Alltså, så, då fick han vara med och spela sponsorfotboll. Nu har han inte gjort det på ett tag, men jag vet att han var med det något. Och det känns också så här, fan, hur kan vi låta han vara det? Men då kommer ju till det att det var inte okej för dig i alla tal. Nej, men det var okej att ha sponsor från en... Exakt, den reflektionen gjorde jag också. Och det är så mycket jävla krypande för idioti. Och där är det för många som inte kliver fram. Alltså. Men jag gjorde så, jag tror det började 2009. Ja, för jag läste, det var någon gammal, Niklas Orenius hade skrivit den. Mm. Och det var ju Sydsvenskan, tror jag. Ja. Ja. Och det var ju också att, vad var det han sa någon gång, att du vet inte vad du pratar om för du bor på Boholmarna eller vad det heter. Du, ja, går i Norrlinen så skulle du se. Men då är det ganska mycket svar på att tala. Jag åkte den bussen väldigt mycket för det var aldrig några problem. Men det är som Sverigedemokrater med lag att de vet ju inte vad de snackar om. Så det är någon trygghetsgrej att de har blivit upplärda att ja, men mönkyade, de snor cyklar. Ja. Så är det. Ja, men alltså... Alla människor har ju fördomar, och för mig har det varit nyttigt att spela i Kalmar FF eftersom vi har haft så många olika nationaliteter, som har liksom insett, ja fan, vi kan vara från Nigeria, man kan vara från Kosovo, och man bara insett, men jag är ju mer gemensamt med dem än med de införda i Kalmar liksom. Och så blir man så jävla trött när politikerna inte går i svarsmål. Och jag gjorde så 2009, dels började kolla på Sverigedemokraternas program, partiprogram, och bara liksom, vad fan, hur kan folk rösta på det här? Sen så tog jag en del av då undersökningar som man har gjort på invandringens påverkan och flyktingar och så. Ja. Jag kan tycka det är helt sjukt att man ska behöva dela upp folk i det. Ja. Liksom, du kostar. Nej, de kostar mer. Då får inte de komma hit. Liksom. Ja, det är ju sinnessjukt. Ja, det är ju det. Men
då, jag läste på så jävla mycket så att jag liksom fick ju kött på benen och kunde känna att jag kan gå i svarsmål här, jag kan gå i liksom, jag kan attackera, så det har jag ju gjort i perioder. Jag har ju verkligen kört hårt där då. Mm. Jag pratar ju aldrig om, eller om man säger så här, jag går ju inte i polemik med Thoralf. Jag liksom jag läser ju inte vad han skriver på sin blogg, han kan hålla på hur mycket han vill. Däremot uttalanden i tidningar och med de här breda politiska stråken, det riktar jag in mig på. Ja. Att han finns inte för mig, för han är bara ynkligt as liksom. Ja, nej, men det är väl som man har känt att, och det är ju samma sak här, att tyvärr finns någon som tycker att rasism är helt okej. Mm. Så är det, men det, jag kan säga, jag tycker det värsta är med Sverigedemokraterna är att de påstår att de inte är rasister, utan att det blir lite... Ja, det är väl bara att se alla smygfilmer som kommer ut, vad de håller på med att säga där liksom. Ja, ja, men alltså det, hela politiken bygger på att som utlandsfödd, eller om du då tillhör en annan religion, så är du inte lika mycket värd alltså. Det, jag tycker det är... Ja, om inte det är rasistiskt så vet jag inte vad som är. Nej, och de kommer undan med det. Det är det som är helt sjukt alltså. Mm. Ja, och det mesta tyder väl på att alltså, de kommer ju bli invalda nu igen. Ja. Och, ja, jag tror väl de blir invalda 2018 också, om de inte gör bort sig själva med tiden. För det är väl nästan det man... Fast de kommer ju undan med så mycket för att de andra partierna inte riktigt kliver fram. Ja, men det är som det man tänker, bara spela upp ett scenario. Skulle några i något annat parti gå med hjärnor och säga hora jävel till någon? Ja. Nej, det... Vi såg ju det gick med Håkan Juholt till exempel. Ja. Mona Sahlin. Mm. Lars Ohly har ju fått sitt skit, men jag går med hjärnröra. Nej, men det säger allt. Alltså, så blir det om de säger som det är. Nej, det är det de inte gör. De säger verkligen inte som det är. Så att det hade gått rätt lätt för de etablerade partierna att visa då att ekonomiskt att ja, men det är inte så här att vi måste ta av välfärden för att vi ska kunna ta emot invandrade flyktingar. Det är för så är det inte liksom. Det är snarare så att vi tillförs i kassan. Sen ska man undvika. Men sen märker man ju det var ju någon intervju med Jimmy Åkesson där då, och då visade han ju själv hur svårbegåvad han är. Mm. Då var det sån här att om Zlatan då att han var väl inte svensk. Nej. Men det var bra när han gjorde mål för Sverige. Ja, men du säger emot dig själv, det är ju lite så. Det är ju samma sak som att säga att jag gillar inte Rindström, men det fina passningen slog. Men ja, det blir typiskt i det partiet. Ja, det blir motsägelsefullt allting. Jo, jag tänkte på det med lagsammanhållning och sånt där. Det var ju en situation här med Patrik Ingelsten när det begav sig. Mm. Vi kan hoppa det om du vill. Nej, alltså jag har absolut inga problem att prata om det. Jag brukar föreläsa om det ibland. Så du föreläser också? Eller? Ja, jag är ute och pratar om det. Ja. Så, inte bara det. Nej. Nej, det... Om till lagsammanhållning. Alltså, ja. Nej, men för det är det som är så intressant. Vi kan ju kort sammanfatta att din tjej blev tillsammans med honom. Eller före detta blir det då? Ja, vi separerade i... Och det, alltså det som gjorde att det var lite enkelt för mig var för att vi separerade på mitt initiativ. December 07. Kanske i februari 08 började de träffas. Mm. Och sen gick det jättesnabbt och skulle flytta ihop i april. Pang, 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 pang. Mm. Mitt ex då. Och Patrik Ingelsten som var min lagkamrat. Och då jag ändå, ofta efter träningarna så var han och jag kvar och man bastade lite och snackade och sådär. Mm. Och sen har vi ju en dotter tillsammans. Då var ju Tuva min dotter 4 år. Mm. Det känns som en känslig ålder. Ja, det är en bizarr situation. Är det. Och jag tyckte det som var så problematiskt var att jag tyckte det var så dåligt skött. För jag fick inte veta något. Och jag fick liksom luska fram allt själv och sen så tog jag ett snack med Patrik så här och sa att ja, men det är helt okej att ni träffas för att hon och jag har liksom inget kvar, men ta det lugnt när det gäller min dotter här. Jag är pappa, du måste ändå lyssna på mig här. Och ja, jag har inga problem. Så gick det gick jättesnabbt allting. De har träffats, som jag visste då, i några veckor så skulle de flytta ihop och det innebär att min dotter
och skulle vara där varannan vecka. Alltså det var så många grejer som missköttes, vilket gjorde mig vansinnig i situationer, eller i perioder kan man väl säga. Och jag kände att jag fick hela tiden vara den som tog tag i det och ja, men vänta nu, vad fan, vi hade ju den här överenskommelsen och nu har du liksom skitit i den. Mm. Och så skulle vi ändå gå ut och prestera tillsammans. Och det kom väl i ett läge där jag hade ju kommunikation med en annan där liksom och berättade för han hur det låg till, och han var väl inte jättenöjd för att han såg ju komplikationerna ju. Och samtidigt, det var ju också, nej man ska inte säga att det är ro, men det var ju även det värvet intervju som nämnde du att Nanna hade sagt någonting, att kärlek är gift eller någonting. Ja, det var ju faktiskt så här att jag fick veta det här i dagen innan vi skulle möta Ljungskile i den andra matchen i Allsvenskan, tror jag det var. Och jag, för mig, och det kan jag helt, för mig handlar det inte om att mitt ex, för att vi hade haft det dåligt så länge, om jag ska gå in på det, va? Så det var inte det att, för annars kan det vara så här att det känns jobbigt att ens för detta ihop med dem. För mig var det här att min dotter skulle vara hos någon annan. Mm. Så för mig bara snurrade i huvudet liksom. Jag var ju pissdålig i den matchen. Och så efter, dagen efter tog han in och så, vad var du med det? You go, Henrik. Så sa alltså, ja, så berättade jag som det var då. Ja. Och han bara, oh, nej. Och sen så sa han ju det då att ja, det är inte mycket vi kan göra. De är kära, det är ett sjukdomstillstånd. Så jävla skön. Och jag liksom, nej men jag skiljer om det hade varit så här att de hade varit en otrohet och, ja, och jag hade blivit lämnad och sådär, då hade man ju känt att fy satan. Men så var det ju inte, så vad skulle jag säga? Och då sa bara Nanne till mig att jag förväntar mig att du är lika bra kapten för honom som du är för de andra. Ja, det är det jag menar, alltså, nu, jag vill inte få fram det här se och hörstagen om, utan det är just det jag slår mig att jag måste ge dig ett bra betyg, för jag kan tänka på, jag hade nog blivit en mer avundsjuk, vad fan ser hon i honom liksom, jag är mycket bättre och så här. Mm. Men någonstans måste det vara, alltså, du måste ju också slå dig för bröstet, jag tycker att trots det som hände, man såg ju inte på planen vad som hände, utan man hörde ju Djurgården, men det är ju en sån sak, och det var ju killarna i laget sen. Men sen så sålde han till Holland och då var de så liksom, fan, jag fattar inte hur du kunde. Jag hade bara nitat honom liksom. Men det var återigen, för mig var det... Det var dottern. Det, ja, och jag tror att, sen är det så här, men det är klart att man har de tankarna. För jag gick och tänkte, men tror han att han tar henne från mig? Alltså så, vad vet han? Så det ska jag vara ärlig och säga att jag tog mig ett snack med honom och bara förklarade. Du, det ligger till så här. Ja, men det är klart. Att jag lämnade henne så att du kan ha. Ja. Och han sa, och sen var det här med dottern. Och det var skitjobbigt. Jag fick verkligen jobba så in i helvete med mig själv när jag kom till träningar. Men det var ingen terapi eller något sånt som det blev? Nej, men det borde man ju. Man inser ju sen efter den säsongen så var man ju rätt sliten. Alltså i och med att man gått och... Dels pressen med att försöka vinna Allsvenskan och sen det här då, privata. Och till det då att hela stan visste om det. Ja, det är det som jag kan tycka var det. Eller som jag kan... Det känns som det måste vara alltså, nästan jobbigare. Alltså. För jag menar, det är säkert många i Kalmar som har det så just... Nu vet vi inte vad som händer. Mm. Men det är just det att ni är ju kända i Kalmar då. Nej, så var det liksom. Det blev ju... Jag kan tänka mig, det var väl säkert, jag vet inte om det var löpsedeln, men det var ju säkert många som snackade om det, har du hört det här nu? Ja, men Ekvall mejlade mig vid något tillfälle där då, liksom, fan, jag fick mejl här från någon som säger att du har slagit ner Ingelsten på träningen, men då kunde jag ju, vi hade inte ens tränat den dagen, så det kunde jag ju liksom, men det blev ju sånt snack då. Ja, det kan jag tänka mig. Pam. Och det då blev ju liksom ute på planen att man kände att nu kollar de och... Sen blev det att han gjorde ju mål med den där jävla match. Liksom. Så nej, det var 19 mål. Alltså. Ja, man fick ju liksom jubla där. Och det jag kände var liksom att jag blir faktiskt glad när han gör mål. Det var ingen skillnad. Och det var inte så att jag tänkte, fan gjorde han mål. Utan för mig var det liksom bara, yes, vi gjorde mål. Ja, och då spelade ingen roll om Ingelsten, Daniel Mendes eller... Nej, och jag tror att han kände det, att jag verkligen också tyckte det. Va? Och... Sen så snackade jag inte vid sidan av, det gjorde vi inte. Liksom. Det var inte så...
Men jag hade också ett snack med kill, de som jag visste var hans kanske lite polare i laget, så sa jag till dem liksom, för att jag vill inte att ni ska ta ställning här. Ni ska vara som ni alltid var, för att det kunde ju bli att de kände att nu kom Henke, nu får inte vi visa att vi pratar med honom, för att han är kapten. Jag sa, det ska inte vara någon gruppering här liksom. Nej. Så att, ja, men jag tror jag var rätt driven där, så, eller rätt, ja, man är rätt insiktsfull, tror jag. Ja, nej, men för jag menar, det är som jag sa, att det finns säkert de som hade reagerat helt annorlunda. Mm. Jag själv hade ju definitivt gjort det. Men samtidigt, det är som jag säger, då måste man ju se det, att du måste ha varit en förbannat bra lagkapten. För jag tyckte inte att jag visste ju inte om det här, vad som hade hänt. Mm. För det var ju, där i värvet var vi faktiskt den första gången jag hörde talas om det. Jaha. Jag hade ju hört Djurgården, men jag menar, de sjunger väl alla möjliga skit. Ja, men så det var ju inte alla som kanske fattade vad det kom. Nej, för det var ju inget. Jag tyckte att det var bättre än någonsin. Alltså. Mm. Ja, men det funkade jävligt bra. Alltså, det gjorde ju, alltså, överraskande bra. Och fan också. Han hade väl inte gjort så många mål säsongen innan. Nej, alltså, uppenbarligen var han lyckligare med henne än vad jag var. Liksom, så. Jonas Terns, apropå honom, han sa väl någon att Ingelsten har varit bra, men hade haft en mindre röv eller någonting. Jag för mig Jonas Terns sagt något. Ja, han verkar ju... Ja, nej, men om vi tänker framtiden, hur ser du dig själv om 5 år? Tror du du är kvar här i Kalmar FF? Alltså just nu så, jag var ju väldigt orolig över att sluta spela, för att jag hade ju identifierat mig så kraftigt med Ungdoms fotbollsspel och var lagkapten i Kalmar FF. Men det har ju verkligen gått mycket smidigare än vad jag trodde, och en anledning är nog att jag är här nu liksom. Och att du ändå träffar spelarna lite då kanske? Ja, dels så har jag fortfarande kontakt med flera, och man undgår, jag känner ju liksom att, alltså då, de tilltalar ju mig kapten, alltså liksom sådär, Emil Nori kan skicka fram kapitan och ska vi träna snart och... Jag är också någon skön snubbe. Så, ja. Ja, men jag känner liksom att de fortfarande tycker att jag är deras kapten. Ja. Och jag är här och jag har inflytande. Jag menar, jag sitter med i vår kommitté där vi, alltså det är Hasse Eklund, sportchef, klubbchef, jag, Jens Nilsson, U19-tränare. Liksom vi... Men du sitter med för att, inte för att du är Henrik Olsson. Nej, utan jag är ju 17-tränare då. Ja. Så att jag har ju större möjlighet att påverka helheten nu än när jag spelar. Så är det. Och jag håller på att bygga upp någonting här och jag tycker det är jävligt kul att vara tränare. Alltså, mycket roligare än vad jag trodde det skulle vara. Och roligare än att vara spelare. Sen saknar jag att spela fotboll, men jag ska faktiskt lägga nu och spela i Brännarhallen med ett kompagäng, så blir det lite.